Ja, Henrik Nyberg. Torsk mot Troja hemma. Ja. Kort kommentar om matchen. Ja, det är en tung förlust såklart. Obesegrade hittills fram tills nu då. Och vi tror jag gör det bra ändå. De spelar defensivt och vi får svårt att få till lägena riktigt nu här i tredje. Vi måste leverera. Ja. Din egen insats då? Ja, helt okej. Okay. Börjar komma tillbaka mer och mer efter min skada här nu. Och känns väl bättre och bättre, men idag så funkar det inte jättemycket kanske. Men ja, det är godkänt i alla fall så här långt. Ska vi summera lite allettan hittills och tankar kring den? Ja, jag tycker vi börjar riktigt bra i allettan. Vi håller oss till det spelet vi har tränat på och det vi snackade om innan allettan startade. Och en torsk idag, det behöver inte säga speciellt mycket. Jag menar, vi har ju tagit 13 poäng nu så här, tror jag, om jag räknar rätt. Så man får ändå vara nöjd med det, om man säger så. Framöver då, Västervik hemma på onsdag. Ja. Tankar kring det? Ja, den blir tuff. Bra lag. Vi har mött dem tidigare på försäsongen. Så det blir kul att se var de ligger nu. Och det är en bra värdemätare för oss och får se till att ta 3 poäng. Det är viktigt. Det har ju varit lite snack om södra och östra. Ja. Är det någon större skillnad på serien? Vad tror du? Ja, det är klart det är det. Jag tror att det är lite jämnare serie södra. Men vi har visat att det skiljer kanske inte jättemycket. Vi har varandra lag också, exempel Huddinge har ju också visat att vi hänger med ändå, så det är kul. Det är stort sett bara jämnheten och sånt. Ja, exakt. Jag tror att det är, de sämre lagen där tror jag håller en hög nivå än de sämre lagen i vår, eller i östra då, som vi spelade tidigare innan julen. Ja, men vi är jättenöjda så. Ja, toppen. Tack ska du ha.